Okej, nu ska jag och Claes börja skita ur när giganter på första försöket. Ja. Okej. Okej, 15 minuter, så det innebär fort som fan hittan. Ja, okej. Okay, det är bara att leta. Vänta, fan, kista jävel. Jag tror att han ska vara på det här stället som är typ en sån här blomsteräng-ish. Så typ hitåt kanske? Locate the Nergigant and slay it within the time limit. Jo, tjena. Oj, oj, oj. Går du ett annat håll bara för att leta eller? Vänta, jag tror det är någonting som syns här på kartan. Om det är en alltså, gigant eller därifrån. Nu kommer jag. Jag var lite sen på morgonen. Jag tror att jag har hittat fotspåren, men jag är inte hundra. Ja, hitta old footprints här. Jag vet inte fan vars han är. Det han är då inte här. Okej, okay, follow the trail. Aj, ja, men fan kom hit, nu har jag en jävel tråd. Ja, jag ska se om jag hittar det rätt. Det är bara glida ner. Okej, okay, boom. Och så över här. Track the monster, ja men jag förstår ju det. Det är ju för fan lila scoutflies när man letar efter en elder dragon, tror jag. Ja, det ser då ut jag så. Tror det. Så har de varit, ja men det här har vi ju för fan skapet. Kom hit, ja, Pontus. Ja men jag springer. För fan. Nej, run for my life. Det är lugnt, du kan tukta han utan mig. Jag har spelat Dual Blades. Har du Dual Blades nu? Ja. Men grattis, gosse. Han är ju oh shit, vilka jättefiskar. Den här, vad jag har läst, så har han ju sina jävla horn, eller alla de här piggarna. Ja, men och sen är det skit, jävla oh! Skithålor också. Nej, är han här? Ja, men han är ju det. Och så är det ja, alltså, de en hel armé av. Så du menar att det är de där. De här måste dö först. Ja, de här snälla. Måste dö fort som fan. Oh fucking hell. Vad håller du på med? Ingen aning. Åh shit, åh stackars panda. Sitter lite panda. Jag ska sparka på han så att han kanske blir paralyserad. Nej, det funkar inte. Jo, det funkar. Ja då. Nice. Och shit, vilka horn. Kan du fatta och göra om den här monstret fick en egen line av Bad Dragon Dildos, då hade det ju varit hornen. De är ordentliga. Oh fuck. Ja, så ska vi ta svansen också, för jag behöver material. Mm, jag ska krafta lite grann. Den här, alltså om inte den här snubben har en snygg armor, då blir jag ledsen. Det är bara tease. Tease? Och shit, jag har helt glömt bort mitt liv. Jag har inte på något ljud, så jag hör ju inte impacten av hans äckliga. Åh, fuck. Det här går bra. Vad är det för jävla insekter som flyger runt och droppar liv åt den? Men det är ju din fucking palico. Va? Lär dig spelet, Pontus. Ja, men jag fattar inte. Är det han som blir en insekt och flyger omkring eller skickar ja, ut den? Han får en liten god påse med en god sak. Så kastar de ut lite och så får man liv av det. Hur ska man ta det här äcklet nu, Malte, han säger, såna här det gjorde jag inte alls. Hur ska man ta det här äcklet med gröna fucking vapen? Men det går ju fint. Jag slår ju igenom varje slag. Då kommer du ju höve. Ja, jag ska. Och så tappar man lite liv. Och så vill de att man ska ta lite life pad. Men det är ju fan. Ja, men du, det är bara för noobs. Data försöker få en att göra som vill. Men jag säger, fuck systemet. Ser du så jävla noga de har animerat så att monstret, om monstret står med fötterna på ena sidan av stenen, då är för fan fötterna. Jo. Ja, shit vad han rullar runt. Han är som ett pigsvin gris. Det här är mosswine gånger nej, minus ett. Det här är ju mosswine 0.5. 0.5, ja. Vi kan inte gånger upp det här. Åh, det var att springa. Jag dog! Ja, noob. Jag fucking dog! Jag hade fan hälften av mitt liv kvar. Jag har varit paralyserad. Nej, alltså, det går bra det här. Alltså, vi har ju en... Jag har en max potion som jag helt hade glömt bort att jag har. Har man jag, det? Jag,
Ja, och så har vi en shock trap. Jag kanske också dog. Det här var inget bra, vi var lite dåliga på det här. Nej. Men det är... Hur tar jag mig ut, rita ut den här pissgrottan här nu? Följ kartjävel. Och så kan man simma. Och jävlar, man kan ju för fan simma i det här. Eller så är det bara... Okej, det var bara en quick time. Jag är på G. Ja, jag är bakom dig, jag dog ju också. Jaha. Okej, nu har jag tänkt lägga ut en shock trap. Har vi det? Ja, du har också en sån. Health booster har jag. Jag har en Gile. Vi har poison knife och paralysis knife. Och demon powder. Och hard shell powder. Det är bara pumpa i sig allt. Ja. Alla steroider du kan. Ta lite kokain när du väl är igång också. Ja. Det blir man pigg och glad, men ja. Behöver... Ni undrar om de är så... Okej, jag lägger en här. Nu lägger jag en tjock trap här. Frågan är, kommer jag hinna? Men det är klart du inte kom. Han är helt galen. Oh, det går för fan att destroya en tjock trap. Nej. Alltså att du kan veckla ihop det, jag tror det. När jag stod nära den, då kunde jag då interagera med. Nej, men jag vet inte ens, vad fan, var tar du en max potion? Jag har ingen fucking max. Det ser ut som en... Nej, det ser inte ut som den vanliga ikonen. Det är liksom en... Oh! Piss. Oh! Låt mig vara gubbe jävel. Men kom då här. Nu mountar jag dig. Nej, men sluta. Nej, det gör jag inte alls. Sluta! Shit. Kan du gå in i fälljäveln då? Nej, men det vet inte jag gör. Jo, nu hitåt. Ställ dig där nu. Kom då. Lite närmare. I och för sig. Men, märker Elder Dragons av sånt här? Men inte fan vet jag säkert inte. Det går ju inte normalt. Vad fan skulle det funka nu för? Nu sticker han. Det innebär att vi måste... Han måste ha lite liv. Nej. It's all okay. Jedi mind tricks. Jedi mind tricks. Och där kom den sån där. Nu kom det arméer med skithål. Lägg ut din shock trap nu. Men... Eller för sig, det är kanske inte, det är inget piss. Ja, nu ska vi se. Det vi ska göra, det stora lådbomber. Pang på bygget. Pang. Vänta, barrel bomb. Vänta, ja. Här har vi för fan. Okej, jag ska försöka. Okej, vänta. Ja, nu fan kommer jag hit. Nu lägger jag den här. Puff. Spring. Är du fucking allvarlig? Jo, nu! Huvudet! Boom! Så himla perfekt! Så himla perfekt. Det var fint. Det där var perfekt. Okej, nu ska vi se. Okej. Bort härifrån. Ett Jesusbarn i en krubba. Alltså, det känns som att den här skulle inte vara helt jävla omöjlig om man hade mer tid på sig. Nej, men den är inte omöjlig. Han är snart död. Det är inte mycket han har... Ja, vi har inte ens mountat en gång. Men skit, jag tror inte ens, han har inte ens fucking blivit så här. Alltså han har inte visat att han har på något vis har tagit skada. Han har för fan inte ens blivit irriterad. Nej, det är det jag menar. Han har inte ens gått i, fast jag tror att han har gått i, jag vet inte. Alltså han ska ju, hornen blir mörkare och mörkare. Och då blir de hårdare och hårdare. Och sen så han totalt ignorerar tjocktrappen. Ja, yeah. Och där dog jag och vi förlorade questen, djur? Eller? Nej, okej, ja, nästa gång. Man skjuter de där skitarna, man kastar dem inte längre. Va? Vadå för någonting? Oh fuck. Man skjuter ju poison knives. Skjut? Ja. Du kastar väl knivar? Nej. Du laddar dem i en fucking hagelbössa. Ja. Och den så skjuter man så. Snart där. Snart där. Nu ska jag kasta poison knives på hans ass. Jag tror inte du behövde använda den på. Ja, du har ett jävla... Du har ju armborst för fan. Jaha, okej, okay, nu fattar jag. Eller va? Nej. Det var dåligt stil, tycker jag. Jag fattar inte hur man styr. Jävla skit. Alltså vilken jävla bäst alltså. Och kolla, vad heter, spikarna på ryggen är fan kolsvarta. Vad fan ska man ha för vapen mot en sån här? Ska man tukta med hammare bara? Nej. Fast hammare hade varit nice. Bitch på! Alltså, kan man sluta dö eller? Nej, det är något fel på spelet. Vänta då. Okej. Okay. Jag ska göra snyggt! Nu ska jag rida på han! Jajamän! Nu är jag på hans ass! Nu rider jag! Jag rider Falkor! Hoppa bak då! Nu ska jag tukta ner han. Han ska i alla fall... Jag ska i alla fall falla en gång innan vi är nöjda med den här jävla pissquesten. Kom igen. En damage. Och så charge. Kom igen. Är du redo när han faller? Ja, men fan, jag är just där. Jo, jag visste. Jajamän, han är nere. Han är nere för fan.
Jag går på allt jag gör bouncear av hans jävla horn. Nej, det gjorde men det inte alls. På svans och ben för fan. Ja, men vi får inte göra någon armor ändå. Jag känner ja, men jag vill döda svansen ändå. Ja, men jag vill ändå bara ha jälan. Jag tänker ju alltså, helvete att han gör shit. Ont. När gör fruktansvärt ont. Men det är lugnt, vi har 5 minuter på oss. Det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt. Åh, oh, fy fan. Kom igen då, kom igen då. Jag tog på mig lite kamouflage. Jag vill vara i fred, jag vill ta lite kaffe i paus. Va? Jag råkar ta kamouflage. Men vad fan? Se på mig, jag syns. Du är så jävla osynlig. Du är så osynlig. Alltså, ser du? Han trodde jag var en sten. Ja, han bara sprang rakt över det. Ja, magi vet du. Det funkar. Hur fan säger du att man får iväg poison knives? Du siktar på L2 och skjuter på R2. Okej. Okay. Fast du måste ladda dem först i dosan, i bassan. Fan. Spännande. Han måste ju vara lite sur nu i alla fall. Eller mm. vi måste ha gjort någonting gott. Och jävlar, det tog fan mycket damage på sansen. Kolla vad den springer. Kolla vad den. Nej, vänta, jag ska hoppa på han. Okej, svan. Nu är han sur, jag ska hoppa på han. Upp, vem fan sluta skrika då. Men han skriker för att han vill dö. Nej. Nej, slår du mig för. Okej, kom igen. Det känns inte. Kom igen. Alltså jag ska ta svans jäveln. Fan. Ja, vi gör det. Jag ska klättra upp här. Och så klättrar han upp samtidigt som mig, den lilla fuckboyen. Okay, nu ska vi se. Han hoppar ner. Nej. Det är upp. Nej. Vad ja, jag ska passa på att ta lite liv. Helvete. Han är så jävla sur på mig. Vet du vad jag har tänkt på som är ganska nice? Han har väl inga ranged attacker eller skjuter han spikar? Nej, jag vet inte. Han tryckte dem i backen och så slaktade han den, men annars var det lugnt. Okej, regel nummer 1, stå inte under han för då får man stryk. Alltså om jag ska vara ärlig, vet du vad jag tror? Jag tror att de har lagt in den gigant i demon för att man ska känna att jävlar. Helvetes jävla kurvpot. Vi dog. Jag tror att man ska känna the sweet taste of failure. Jag kan inte tänka mig något annat. Alltså vad hade vi kunnat göra annorlunda? Ingenting. Vi hade kunnat döda. Nu byter jag equipment. För jag känner att det är hammare. Okej, okay, men du hatar ju hammare. Jag älskar hammare, säger vi. Okej. Okay. Dual blades, det funkar fint. Alltså nu ska jag kolla vad det finns för... Vad har han för element? Är han dragon? Han är mest roligt drake här, som att han är en eld dragon. Ja. Jag ska se vad jag har något... finns för några. Ja, jag vet inte. Det är inte som att jag vill kolla någon info om det. Vi kan ju inte crafta någon armor för att se vad han är svag mot. Nej, men vi kan ha på oss några jättefina olika... Jag kör bara på skala. Jagras. Nu blev jag då sjukt snygg i alla fall. Finns det någon cool hjälm? Ja, den här är cool. Så, nu kör jag style before stats. Eller tvärtom. Det här var de andra questerna är ju faktiskt inte så där jävla svåra. Men nej, den här var ju ganska jobbig. Det här var enkelt. Det var enkelt att dö i alla fall. Ja. Det är då en positiv grej att lidandet behöver inte vara så långvarigt, om vi säger så. Nej, jag får dra ut på det roliga. När man kan göra det direkt. Ja, vi har ett till försök. Om vi inte klarar nu, då måste vi buga och tacka faktum för oss. Då måste vi erkänna oss besegrade för alltid. Och så får vi inte köpa spelet heller när det kommer ut. För det här är ju bara beta. Om vi inte klarar av beta, då är vi ju sämst. Klarar vi inte betan så då... Ja. Men nu vet vi vart vi ska springa direkt, så då tappar vi ingen tid. Precis. Bara spring ner för backeken. Vänta, jag tänker tala det. Höger. Du är fan bättre, jag följer dig. Vad ser du de här blåa flingorna? Alltså. Ja, men där har vi dem ju. Blåa flingorna, vad fan är det? Vi borde... Kellogg's cornflakes. Nu! What the fucking do!
Alltså det där är så jävla skönt. Nu jävlar ska han smaka. Nu plockar jag på mig ett horn. Jag vet att han är där nere, men jag vill dra ut på det, för jag vill inte dö egentligen. Där har vi, han har stuck ner lite horn. Okej, vi vet att vi kan inte göra ett piss. Vi ska mounta, vi ska döda den. Vi ska ta hugga av svansen, tror jag. Det tror jag är bra. Ja, nu tog jag ett dåligt vapen för det. Ja. Jag kör tuktvapnet. Slå han i huvudet, så slår jag. Slår han i huvudet. Varför skriker han? Tuktvapnet. Varför ska han vara så kaxig? Varför att han har stora horn? Du vet, hans slogan det är I compensate for nothing. Vet du hur stor penis han har egentligen? Alltså, han fäller, vet, han fäller ut den. Alltså förstår du att jag står under honom här och så säger du det här? Ja. Det är the secret surprise. Fan, mardröm. Undra om någon gång kommer att släppa en quest där man möter två såna här. Säkert inte. Då får jag faktiskt på riktigt AIDS. Då blir det instant AIDS. Då kommer jag måste ringa till... Vad säger du? Ah, shit, nu händer det. Kaos! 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 Vad händer? Nu blir det jättekonstigt ljud. Anna skapar kaos här. Vad säger du? Hanne ska alltid skapa kaos. Och utpressa Anna med det. Är det Hanne eller Anna? Vad händer nu? Nu var du låg. Jag hör mig själv. Typ. Va? Nu! Nej. Du sa! Tukten! Tukten! Kom igen. Det var den här jävla draken som påverkar min mick. Ja, han har, det är hans neutrala... Alltså nu får vi en mycket mer smällar. Nu tuktar vi hans ass här. Du, jag har redan tuktat hans ass. Och så tuktar han mig! Oh jävlar, jag ska ha liv också. Jag menar idag, Claes, inte last night på puben. Vad? Då du tuktar hans ass. Ja, men det... Oh shit, nu går du. Nu rullar du på här för fan. Nu bara bracea. Brace that ass. Kom igen. Shit, vad han är sur. Brace. Brace. Pontus, du är på ryggen, inte på röven. Ska jag bara klicka? Ja, okej. Alltså, vet du om man ska hålla in brace eller om man ska... Alltså, du skulle ha sett vad jag just gjorde. Jag lägger kanonkula. Jag flög iväg som en jävla solman. Och jag vill bara få ner... Nu, charge attack, är du beredd? Ja. Charge, vad fan. Jag är dumt, Nisse, för fan. I don't... Alltså, jag skulle vilja veta var han är svagast. Alltså, var han har sina... Jag skulle vilja hugga svansen. Men det kan du glömma. Kom igen! Sug min röv. Alltså Pontus, jag tror inte du vill ha den här karen i din röv. Nej, jag tror inte. Och den där attacken är dödlig. Det blir inte så mycket karen i min röv då. Nej. Och så ska man stå som en jävla handikappad korv! The life of the handicap. Finns det inga herbs längre? De fick man inte med, de måste ju finnas. Okej, spara in det här, jag kommer klättra upp den här stenen. Nej, det kommer inte alls. Du måste kan jag klättra upp för stenen? Nu kommer jag! Tucked man! Jag mosar hans anus. Kom igen. Sluta skaka så mycket! Kom igen! Alltså, den här gubben har den sämsta balans jag varit med om. Han står ju för fan som en dement kärring och bara firrar på bena. Okej, jag springer för mitt liv! Sug min röv! Okej, vänta då. Du uppdaterar ditt vokabulär. Vad sa du? Jo, mitt vokabulär. Jo, jag ska kolla i ordlistan en sväng. Kom igen. Kom igen. Jag ska bara vifta på fucking... dina vingar. Nu är han sur! Är det nu han är sur på riktigt? Vad hände? Jag vet inte, men han viftade på vingarna. Ja, men jag står bara här nu. Han står ju på skrik och så står man och vinglar som en kyringa. Alltså jag kommer att kolla upp det här sen. Jag kommer att kolla upp hur man har gjort för att döda han med de här vapnen som han har. Men vi dödar ju. Men alltså det går ju bra, vi bansar ju inte så det är lugnt. Nej, nu går det ju skitbra, men det jag är rädd för är att det är ju bara en kvart. Ja! Vi tog våra liv. Du har ju demon powder och hard shell powder också. Ja, just det.
men du är ju hammare så. Ja, men det går ju skitbra. Vad håller han på med nu då? Vad håller han på med nu då? Jag gillar inte att han har sina sidoattacker också. Då går det ibland. Jo, fy fan. Pound that ass. Jag vill bara känna att yeah, get a demon beast mode up. Vet du hur mycket jag har slagit på han? Vet du hur mycket jag har slagit på han? Jag har dual blade, jag slår 3 gånger så mycket som du. Det går så jävla fort. Hur mycket tar du damage per slag? 8. 8. 4 till 12. Men det är väl inte så jävla tokigt. Nej, så, alltså demon, vad heter dual blade. Fett kul vapen, men det går så jävla fort. Man vet inte vad som händer. Och så bara... Suck it! Fuck. Jag är så ovan Max Potion-loggan att... Ja, men man hittar den. Den gör ju inte ens Max, alltså att man får Max. Den brukar ju göra så att den går ut till vad heter det? Till totala hela längden, ja exakt den. Men det kanske är den som kan göra så. Kom igen då, pisspojke. Ja, men han får så mycket stryk så han vet inte vad stryk är. Han tror vi klappar lite gosigt sådär. Ja. Men alltså, jag vet inte om det är så bra. Jag älskar cool, manne! Ja, cool! Han eller vi? Jag. Okej, okay. Det är bra, nej. Man ska vara lite... Ja, nu är jag på hans ass igen! Kom igen! Åh nej, mina hörlurar! De drogs ut så jag hörde inte Klaus! Nej! Embrace the light! Nu hör jag dig igen, tror jag. Gör du det? Säg någonting, ja, det är jag vän. God jul! God jul! Kom igen då, charged! Attack! Kom igen, får jag se vad jag gör för någonting då? Han har så jävla mycket spikar i röven! Okej, nu ska vi se. Cut the time! Så duktar vi! Kom alltså, igen då! Han tar jättemycket skada på svansen! Va? Gör han? Ja, jag säger det! Du ska lyssna på mig från första början! Där har vi det! Jajamän! Eller okej, det tog typ lika mycket som på huvudet för mig. Du, för mig så gjorde han typ dubbel skada. Åh, jävlar vad han var sur nu! Men nu han... Är... Jag tror han fattar nu. Han bara, ja, kolla nu, du vandrar som en fucking kärring igen! Jag vet inte vad jag... Jag kan sluta stamina eller någonting, men det är någonting som gör att jag vandrar som en fucking kärring. Och då menar jag... Ska vi inte... Du, det finns faktiskt kärringar som är sjukt fit. Ja, men det är inte... Nu ska vi inte dra alla kärringar över en kam. Oddsen för det, det är inte lika stor som att en bajskorv är brun. Ja. Men alltså det är så här... Dålig logik på att... Så du menar att det är större chans att en kärring har dålig kondis än att en bajskorv är brun? Nu är han ju trött här för fan! Ja! Jajamän! Nu ser han ju för fan tuktad ut! Han ser ju för fan lite tuktad ut! Ja, men han är ju lite sliten efter fredag. Jajamän! Nu slår jag min pung i hans face! Har vi dött någonting än? Nej. Jag ska vara tyst och säga någonting för det kommer att sluta. Precis! Men det som har hänt det är att vi har fått the powers nu. Jag kommer skjuta med en sån här jävla kanonkula. Mm, ja, gör det. Nu sticker jag härifrån. Nu går det ju faktiskt riktigt bra här. Det går nog så bra som det kan gå, så jag kommer ju få... Nej. Säg att det går skitdåligt, även om det går bra så säger vi att det går skitdåligt. Så att... Ja, men det går faktiskt piss. Tidsmässigt ja. Tror jag att det går piss. Jag trodde man skulle dö här. Just det, man kan inte falla av att dö. Är det bra? Okej, vänta, ett tips. Om du inte har gjort det, vässa dina vapen. Jag vässade mina vapen i förrgår. Det är sjukt nice att man ser när det blir dåligt. Ja, så att det inte är en... Du är inte lika in the dark. Okej, 5 minuter, Klas! Ja, kom igen. Pungar med poison shits. Jag ska ta ner det. Röven här nu på säga. Om det är några barn som kollar så vet ni vad jag menar. Inte. Barn vet mer än vad vi visste då vi var så. Ja, herregud. Nu när jag är lärare så får jag veta nya saker varje dag. Jag fick till exempel veta att det enda som ungarna kollar på YouTube är Yuki Boy! That's stupid. Det är det enda de kollar på. That's stupid! Oh shit, vad han rullar! Nej, men han rullar inte, han gnider sig fucking. Han gnider!
Hickey den där Knight. Är ju jävligt farlig. Jag tycker fan synd om våra katter. De alltså, offrar de sig. Ja, de är ju fan, alltså de ska ju ha all eloge. De ska ju, det är fem Oh! Nu hjälpte ju någon mig. Fly little vigor wasp. Okej, det är vigor wasp som är jävlar här rasen de här grejerna. Jag ska se om vi kan paralysera. Ja, gör det. Ja! Fucking yes! Took that ass! Took the hova! Han tar ingen slag. Vars är han är svag då? Men paus, det jag vill veta. Men det där var ju bra. Är det, för nu är ju svansen svart. Det är ju för att den har hårdnat. Han är lite hård. Du ser, för nu tar det bara fem skada på svansen. Så att det är liksom... Det är jävligt bra kamera. Har du tänkt på det om du jämför med andra spelen? Menar du det? Ja, det är så äckligt bra kamera. Åh, oh, that ass! Jag ser att min död är snart kommen. Okej, okay, jag är då inte lika, jag är inte lika orolig som första gången vi körde. Det vill säga att man känner att fan, det här kommer aldrig gå. Men jag kan säga att... Men alltså, han är svag på svansen alltså, helvetet. Men va? I alla fall för slashing. Jag vet inte hur det är med blunt, men... Ja, det måste vara... Alltså, blunt måste ju vara för att... Blunt brukar ju vara huvudet, eller vingar. Ja, exakt. För jag tar ju ändå ganska saftiga... Oh shit, vad han gör! Vad gör han? Kom igen då! Missar jag jävla hela huvudet. Kom igen. Men alltså gud vad han ska göra den där jävla gnidattacken. Bara gnida sina kroppsdelar mot backen och sådär. Det känns lite ja, men det är lugnt för nu ska jag bump hans ass! Höll upp sig. Ibland så är det bra att bara fortsätta kombon för att man har tur. Att den prickar. Nu är jag lite så här, jag har ingen aning vad jag håller på med. Jag flyr åt HVT. Ska jag dra upp här och så ska vi se vad som blir av det. Och han kommer dit. Nej, vad gör jag? Åh oh, nej, vet du vad jag kom på? De här felinesen, de kommer ju bli nya Donald Duck i Kingdom Hearts. För just nu så helar jag mig med min Mega Potion just när han helar mig. Åh! Oh, nu är han här och vill ha mitt ass. Kom igen. Nej men gud vad han kommer, alltså sluta stå på den fucking benen, jävla kärvete på bajskorv. Kolla nu är svansen som en biljardboll. Och så eller, gör han den här attacken, jäveln. Fan. Nu är han stenhård. Igen. Kolla. Det är fan bara huvudet som går. Och på magen är han väldigt svag. Jag bara står och slår. Alltså det tar ingen damage alls. Nada. Den här striden måste ju vara en... Du slår på armarna nu eller något. Ja men nej, han är hård där nu också. Nej, inte på sitta den. Sexuellt det här låter. Alltså det är typ huvudet som... Yes! Du ser, jag bara bouncear av armarna. Det är ju huvudet som inte men får några... Vänster arm är inte hård. Alltså, vi har typ dödan nu. Mot. Ja, vi säger att vi har dödan. vi avslutar episoden nu så kommer ni aldrig få veta. du. Precis. Nej, vi ska jaga han in till det sista. Ja, men fan. Det här känns inte bra, alltså. Jag kan... Vi borde ta in fler personer. Ja, det borde vi göra. Nog för att han kommer bli två gånger svårare. Samtidigt som vi borde kunna göra mer damage output. Alltså... Okej, nu går min som en jävla kärring. Varför gör han det? Jag vet inte. Jag tror det är för att få slut stämmen eller något. Eller så. Jag tror det. För det är hans karaktär som skiter ner sig. Men vad fan? Han dog. Han dog. Håll för texten. Han dog. Ni såg ingenting. Vi är svarta nu. Ja, det där gick ju som det gick. Tack för att ni har kollat, så ses vi igen nästa gång.